Han tar i väggen här bakom. Jag har sökt lägenhet i det här trapphuset. På översta våningen. Jag står i köplats nummer 5. Så har jag tur så får jag den. Ja, den är fin också så. Nu åker vi upp till 3:an. Jag satt fast där. Trappen var inte så rolig här. Kalia har någon skrivit. Man borde sätta en sån där demotejp som står utgång på. I alla fall, vi ska gå ut nu så vi åker dit. That's it.